Mari Carlos vänner utdelar. Det är fjärde året som Mari Carlos vänner och Sveriges ungdom delar ut ett ungdomsstipendium. Mari Carlos vänner är en ideell förening och syftet är att uppmärksamma ungdomar och deras insatser tillsammans med sina hundar inom junior handling. Och då ber vi att få in prisutdelarna Eva Braun, Claudia Hoglehamby och Rebecca Johansson. De har vi på plats. Och då ska vi strax få en liten fanfar för våra pristagare och få in dem. Pristagarna är... Pristagarna är... Johanna Gräns och Sofia Bruse Harkell. Bägge de här tjejerna har aktivt tävlat i juniorhandling tidigare och de får nu priset för sitt enorma engagemang att sprida vidare sina kunskaper till unga tjejer och killar som vill hålla på med juniorhandling. Sen flera år tillbaka är båda aktiva inom Sydskånska Kennelklubbens ungdomssektion och de har arrangerat ett flertal tävlingar. De placerade sig själva högt både i Sverige och utomlands under sin aktiva tid i sporten. Och vi vill gratulera och tacka er för ert engagemang och den kärlek ni har till sporten och den glöd som inspirerar många andra unga. Då ger vi dem en applåd och tackar för det här och gratulerar för stipendiet som har gått till er. Tack ska ni ha. Vi ska gå...